Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to Historiska museet and to this joint program arranged by Judisk Kronika and Judisk Kultur I Sverige. And it's the Judisk Kronikas pris till Jack Jakubowski's minne. We met here a year ago, minus one day, in October 2021, to celebrate the first time that this prize is being given away. And I remember it was a joyful and very optimistic evening. It was the first time that this prize was handed. We at Judisk Kultur I Sverige just released an anthology, Judi I Sverige. It was the first physical program, public program after the COVID restrictions. So the whole atmosphere was very joyful and optimistic, and I remember that very uplifted atmosphere. We are here this evening, also very happy to proceed and hand the award this time to Lasse Denzig, and I will let Anneli take care of that part. I'm just going to say that in that very optimistic, since that very optimistic evening a year ago, a lot of things have happened, I don't need to repeat, but it's somewhat less optimistic, somewhat more unsettling now than it was on the 5th of October a year ago. Of course, the war in Ukraine, but also dismantling of democratic institutions and regression in civil rights and women rights all over the place, and the emergence of populist regime, and I don't need to give you the whole list. And that's why it's extremely important that we share this evening with two precious people, with Jack Jakubowski and with Lasse Denzig, both of whom are advocates of exactly the opposite, of pluralism, of universal Judaism, and of the Judiska Sverige. So this is a very special evening and most important, especially nowadays in face of what's happening around us. Yesterday was Yaki's birthday. It was also Yom Kippur. And as I was sitting at the synagogue between Avinu Malkenu and Chadesh Yamenu, I was missing Yaki. It was the first time that he wasn't there. First time that I was there when he wasn't there. And I remember I'm sitting at the I have my seat at the synagogue, and he usually sat there. And there was some kind of, we always exchange funny looks between each other and winking to each other. And some there was the head, there was something from an outsider to an outsider. I can't explain. It was a funny thing. Yesterday, that did not happen. He wasn't there, and he is not going to be there. But he is always in my heart and in many of our hearts, us who are sitting here. There was looks that he gave. He was giving me, and I was giving him. We always said it has a little bit of salt and a lot of honey. Some kind of dismay and a lot of love and a lot of affection. So I was wondering about that beautiful sentence from the Bible, from the prayer yesterday, that I always wondered about. Chadesh Yameinu Kekedem. Chadesh Yameinu Kekedem. Renew our times to the old ones. I don't know if it's good, the old ones, but that is a very strong and powerful sentence anyway, that I was always wondering about. What does it mean, Chadesh Yameinu Kekedem? Do we want to go back to the past? So we don't probably want to go back to the past, but I do want that Yaki's legacy and that which Lasse represents for us, if that is Kedem, if that is something that is going to be part from us, then Chadesh Yameinu Kekedem, and may this new year, Jewish year, bring peace and good things in the spirit of Jack Jakubowski and in the spirit of Lasse Denzig. Thank you very much for being us and sharing this evening. I'm leaving the stage now, and I'm inviting the editor-in-chief of Judisk Kronika, Anneli Rodestad, and also the head of the jury for the Judisk Kronika's pris, Jack Jakubowski's minne, to come on stage and proceed. Thank you, Anneli. In the radio flow today, I heard that joy
in these times is the kind of a resistance. And I think that both Jackie och Lasse are those kind of people that inspire joy, even in difficult times. Det är en stor ära att som ordförande för juryn för andra året i rad stå på den här scenen och dela ut Judisk krönikas pris till Jackie Jakubowskis minne. Ett pris som har instiftats av Judisk krönikas styrelse för att i Jackis namn belöna en person som med nyfikenhet och intellektuellt mod utforskat det öppna samhället, förutsättningarna för det, relationen mellan grupp och individ och mellan minoritet och majoritet. Priset är 50 000 kronor och en fantastiskt fin skulptur av konstnären Fanny Bylund som är här borta. Om ni vill ställa frågor om priset senare. En bokfågel. Årets pristagare är faktiskt en stor anledning till att jag själv står på den här scenen idag. För förutom all kunskap som Lasse har bidragit med kring den judiska minoriteten så har han varit en nyckelperson i att bygga upp flera viktiga institutioner för judiskt liv i Sverige. Institutioner som inte bara har lyckats förmedla ett judiska kulturskatter och engagera det vuxna sinnet utan även på det mest remarkabla sätt lyckats engagera, utbilda och stärka nästa generation. Och vi har blivit så pass stärkta att vi idag ser det som vårt kall att föra en levande judendom vidare. Eller som Lasse skulle säga, att juda. Jag och flera personer med mig som är verksamma i judiskt liv idag och inte bara i Sverige utan i hela Europa, hela världen står på dina axlar, Lasse. Vi står på dina axlar och vi står på Jackis axlar. Vi står på judisk kulturs axlar och vi står på Barbara Spectors axlar. Och ni har möjliggjort någonting för oss som gör att vi har inte behövt flytta till New York. Vi har inte behövt flytta till London. Vi alla kan vara kvar i Stockholm. Som kan uppfattas utifrån kanske som en judisk periferi. Men som idag är ett judiskt centrum. Tack Lasse. Och nu till juryns motivering. Det där var personligt. Okay. Socialpsykologen Lars Dencik har under hela sitt yrkesliv nyfiket, insiktsfullt och med en outsinlig energi bidragit till ny kunskap om den judiska minoriteten i Sverige och dess villkor. Han har med ett kosmopolitiskt öppet sinne intresserat sig för minoriteters rätt att bevara sin identitet och sina traditioner samtidigt som de lever integrerade med majoritetssamhället. Genom nationella och internationella studier har Lars Dencik bidragit till en djupare förståelse av judisk liv och kultur och han har varit en nyckelperson i framväxten och utvecklandet av institutioner som Paideia, the European Institute for Jewish Studies in Sweden, judisk kultur i Sverige och så självklart judisk krönika. Tack Lasse. Kära jury, kära Anneli, kära vänner. Det är med stolthet och vördnad för vännen Jackie som jag idag tar emot det här judisk krönikas pris till Jackie Jakubowskis minne. Inget pris eller någon annan utmärkelse kunde vara mig mer kärt än just detta pris i Jackies namn. Att juryn enhälligt har valt mig till att få detta pris upplever jag som personligen mycket, mycket hedrande. Men också som ett glädjande erkännande av de insatser som jag på olika sätt försökt göra för de värden Jackie själv och priset i hans namn har velat främja. Förra året var det ljust. Så Lissi, idag lever vi i mörka tider. Frihet, värdighet, mänskliga rättigheter, fredlig samexistens,
stolt judiskt självmedvetande. Ideal som Jackie och jag tillsammans vill att främja. De idealen borde korrumperas och trampas det på idag. Inte långt ifrån oss för en allt mer totalitär och maktberusad ledare. Denna gång en man utan liten mustasch under näsan. Ett brutalt krig mot Ukraina. Men det är inte bara ett krig mot ett land, utan också mot de värden Jackie, jag och den civilisation vi ännu lever i står upp för. Ännu, säger jag, för också här hos oss är det för inte så länge sedan fortfarande anständiga Sverige faller mörkrets skuggor nu hårt. För mitt inre kan jag se vår kära Jackie vrida sig av förtvivlan i sin liberala värdegrund över att vi här i landet är på väg att få en regering vars fundament är ett parti med nazistiskt idéarv. För oss judar är det illavarslande. I internationell press klumpar Sverige nu ihop med högernationalistiskt styrda länder som Ungern, Polen och Italien, i vilka demokratin är på väg att urholkas. Detta var just vad Jackie och de andra judarna, några här idag, som förvisades ur Polen av den antisemitiska regeringen i slutet av 1960-talet, ville komma undan när de kom till Sverige. Men så blev det som det blev här. För ungefär 10 år efter det Jackie kommit hit möttes vi för första gången. Vi kände då redan till varandra lite grann. Jag honom genom att första texter i judisk krönika. Han mig genom de kröniker jag då skrev i Dagens Nyheter på den tiden. Vårt möte blev varmt och vänskapen livslång. När Jackie 1995 gifte sig med Annie i Stora synagogan i Stockholm så fick jag hedersuppdraget att vara toastmaster vid bröllopsmiddagen. Det var en fin fest. Och sen samarbetade vi nära i flera årtionden i redaktionen för Judisk krönika. Och vi arbetade ihop i programkommittén för judisk kultur i Sverige. De två verksamheter som tillsammans står för dagens program och som vi både Jacke och jag, helhjärtat ville ägna oss åt att bygga upp. Och så kan man fråga sig, varför var vi så engagerade för det? Den europeiska judenheten var efter förintelsen krossad. Inte bara genom de enorma fysiska decimeringen av som nazismens folkmord hade inneburit, men också mentalt. Spillrorna av den judiska civilisation som överlevt levde i förintelsens skugga, eller förintelsens slagskugga skulle man kunna säga. Man aktade sig för att sticka ut och göra uppmärksam på sig själv som jude. Och samtidigt innebar förintelsen för många en växande misströstan gentemot allt religiöst. Gud hade ju vänt sig bort i Auschwitz. Och en längtan efter att vara integrerade, för att inte säga bli assimilerade i det samhälle man levde i. Så var det också i Sverige, det samhälle som jag själv växte upp i efter det att mina föräldrar kom hit som flyktingar. Med staten Israels tillkomst kom ett nytt element in i många diasporajudars självmedvetande. Att vara jude blev för många detsamma som att stödja staten Israel i vått och torrt. Och efterhand också att vårda sig om, för att inte säga identifiera sig med, minnet av förintelsen. Detta blev inte bara dominerande inslag i deras judiskhet, eller i våra ska man säga. För många judar i den generation som Jack och jag tillhör blev detta också så gott som det enda som gjorde att man identifierade sig judiskt. Och på varsitt håll så insåg både Jack och jag
att minnet av förintelsen och engagemanget för staten Israel inte kunde vara tillräckligt för att bära upp ett levande judiskt liv i diasporan. Även andra referensramar samt fördjupning i den rika judiska kulturskatten skulle behövas för att vidmakthålla och utveckla judiska värderingar och förhållningssätt bland oss som var slags livsbilder i diasporan. Den omstridda judiska politiska filosofen Hannah Arendt, som har författat flera viktiga verk, bland annat The Origins of Totalitarianism, The Human Conditions och den mer herostratiskt kända Eichmann i Jerusalem, A Report on the Banality of Evil. Alla böckerna finns på svenska på förlaget Aidalos. Hannah Arendt pekar i flera av sina texter på behovet av en modern judisk väg som inte slutar varken i självutplånade assimilationism eller i andefattig territoriell sionism. Genom våra rötter i den centraleuropeiska kulturmyllan hade både Jacke och jag en känsla för den kulturella komplexitet, de intellektuella utmaningar och den andliga inspiration som finns i den rika europeiska judiska livserfarenheten och kulturtraditionen. Och var för sig och så småningom tillsammans tog vi på oss den uppgift som Hannah Arendt så distinkt formulerat. Att verka för att utveckla ett hållbart, modernt judiskt liv och förhållningssätt. För ingen av oss var varken assimilation eller ett judiskt engagemang som inskränker sig till att försvara Israel och att minnas förintelsen ett hållbart alternativ. Det ledde oss till att gemensamt arbeta i judisk krönika och att därigenom introducera texter och debatter som kunde bidra till ett fördjupat judiskt självmedvetande och ett modernt judiskt förhållningssätt i den diaspora tillvaro som vi valt att leva i. Och det förde oss också till att ifrågasätta den devota och okritiska inställningen till Israel som så många i den judiska världen hade utvecklat. Bilden av terrorattacker mot civila israeler blandades med bilder av diskriminering och maktövergrepp mot den arabiska befolkningen i de av Israel ockuperade områdena. De ideal om frihet, värdighet, medmänsklighet och fredlig samexistens baserade på judendomens värdegrund som Jack och jag såg som så centrala för vårt engagemang, de idealen solkades också av utvecklingen i Israel. Att förhålla sig kritiskt till den politiska utvecklingen i Israel såg vi därför som lika nödvändigt som att avvisa de antisemitiskt färgade angrepp på staten Israel som allt som oftast dyker upp både i media och på gator och torg, inte minst här i Sverige. I vårt projekt, om man nu kan kalla det så, blev det också angeläget att ifrågasätta den ultraortodoxa och ortodoxa judendomens inklusive det så kallade överrabbinatet i Israel anspråk på autenticitet, monopol och tolkningsföreträde till hur judiskt liv ska levas. Det strider, om inte annat, mot en mångfacetterad tolkningstradition som är en av judendomens livsnerver. På senare tid, Lisa var inne på det, har det skett mycket radikala förändringar i de mänskliga levnadsförhållandena. Hur man tolkar och lever det judiska måste, för att det är relevant, ta in de här förändringarna. Det är faktiskt så att de flesta av världens judar idag lever utanför Israel. I en minoritetskultur, i en självvald diaspora. Det är vi som här och nu har att ge det där utrymmet mellan assimilation och territoriell sionism ett meningsfullt och inspirerande judiskt innehåll. Och sedan vi
Jack och jag tillsammans med Lissi och Monica Nagler Wittgenstein för nu 10 år sedan bildade judisk kultur i Sverige. Och det är därför den här uppgiften och verksamheten som både jag engagerade oss starkast för. Uppgiften för judisk kultur i Sverige är ju just att presentera, aktualisera, vitalisera, fördjupa och problematisera olika judiska perspektiv och förhållningssätt på sociala, politiska och kulturella skeenden i vår omvärld och samtid. Och att göra det så att det upplevs som relevant och bärs upp av intellektuell integritet och har hög kulturell kvalitet, att det upplevs så också av andra, inte bara av judar. Så att det judiska perspektiven på det sättet också ska bidra till att berika och fördjupa det offentliga samtalet i hela landet. Detta har varit min ambition genom de år jag verkar vid sidan av Jacke. Vad jag engagerat mig för är kort sagt att bidra till konsten att vara judisk i dagens starkt sekulära, rationaliserade eller rationalistiska och individualiserade Sverige å ena sidan, och dels att bidra till att skapa bättre förståelse för det judiska i dagens Sverige. Om jag lyckas med det, det får andra bedöma. Men jag tolkar i alla fall juryns val så att det är för detta som jag idag har fått den stora äran att ta emot Judisk krönikas pris till Jacke Jakubowskis minne. Så kära vänner, jag kom nyss faktiskt idag från Berlin där jag för några dagar sedan hörde de här orden. Levande är den som väntar ljuset under den svarta stormens dagar. Så är det. Ute stormar det. Vi står inför mörkret. Det är den svarta stormen. Men priset som jag idag tilldelas kommer att hjälpa mig att hålla mig levande och se ljuset även i dessa mörka tider. Jag är djupt tacksam och rörd över de fina priser jag får ta emot. Tack ska ni ha allihop. Thank you, Lasse. Lasse will be back with Agneta Pleijel. They will have a discussion about some of the topics that Lasse mentioned in his speech. And before that, we are going to listen to Mahler Piano Quartet. And I'm happy to invite Cecilia Siliakus, Emma Niemann, Daniel Turell, and Thomas Rydberg. After that, Ellen Jelinek is going to read a chapter out of Jacke Jakubowski's Judith of Aleph. Thank you. Thank you.
Min fars varma undertröjor. En sommardag år 1970 ställdes en container, eller snarare en stor trälåda, på gräsmattan utanför min tillfälliga studentlägenhet i Västra Frölunda. Det var en månad efter vår ankomst till Göteborg. Den innehöll de rester av vårt hushåll som de polska gränsvakterna hade den nyckfulla vänligheten att släppa igenom. Min far och jag var statslösa och därmed rättslösa redan vid utresan, så gränspoliserna tog ingen hänsyn till några protester eller invändningar när de egensinnigt gallrade bort våra ägodelar. Min fars symaskin, min cykel, ett dragspel, nyinköpta järnstekpannor, en liten äkta matta som min far hade släpat med sig ända från sin krigsexil i Kirgisien, några duntäcken och en tysk porslinsservis från mina föräldrars första hem i Tjetjin. Det som fanns kvar fyllde snart mitt lilla rum med kokvrå på Björkhögsgatan. En soffgrupp i funkisstil, en gavelös dubbelsäng med spiralmadrasser, en bokhylla med min fars bibliotek av hela världslitteraturen, allt på jiddisch, inklusive Shakespeare och Karl Marx. Hans 7 skräddarsydda kostymer med tillbehör, 4 dunkuddar, några uppsättningar handdukar och nylongardiner från vårt vardagsrum hemma i södra Polen. Till hösten samma år skulle min far komma hem från Sahlgrenska sjukhuset efter en operation som hade räddat hans liv. Jag ordnade transport av vårt bohag till en liten tvåa i en annan förort i Göteborg, Bergsjön, där vi skulle få ett hem. Allt fick inte plats på den hyrda pickuppen, så soffbordet och nylongardinerna blev kvar i studentlyan till glädje för nästa hyresgäst. Min far dog några månader senare och jag fann mig ett nytt hem i Göteborg. Här skulle ingenting i inredningen få påminna mig om sorgen. Hans skräddarsydda kostymer låtsades jag glömma kvar i garderoben i Bergsjön. Dubbelsängen med dunkuddar och filtar som jag ställde ut över natten på gräsmattan utanför huset tog som hand av en okänd möbelsamlare. Min fars skor och skjortor gav jag till en äldre sympatisk pols emigrant som såg ut som min far och som jag därför undvek att träffa. Det kändes som om min frihet blev större med varje ting från det förflutna som jag förmådde att lämna bakom mig. I mitt nya hem täckte jag den polska soffgruppen med tjocka överkast från Ikea. Bokhyllan fylldes med nya böcker på svenska. Min fars jiddischbibliotek packade jag ner i banankartonger från Epa, liksom hans kritvita långkalsonger och varma undertröjor. Vid flyttningen till Stockholm 1978 behövde jag inte anlita någon flyttfirma. Ännu en hyresgäst i Göteborg kunde glädjas över ett oväntat arv. Kartongerna med min fars böcker och underkläder fick plats i Opens bagageutrymme.
I baksätet fanns mitt eget svenska bohag. I mitt nya, ständigt dessa nya, hem i Stockholm skulle inga synliga tecken få finnas på den last full av minnen som jag i 8 år släpat med mig. Så jag ställde bokkartongerna i källarkontoret. Utom en bok av min fars favoritförfattare på jiddisch, Sholem Aleichem. Den låg en tid på mitt nyinköpta skrivbord tills jag en dag torkade bort dammet och gav den till Isaac Bashevi Singer som min present till honom när han fick Nobelpriset i litteratur 1978. Kartongen med undertröjorna hamnade så småningom i stugan på landet bland allt annat som gjort sitt i stan men eventuellt kunde duga på vischan. En morgon 10 år senare på väg till arbetet la jag märke till en sopbil utanför vårt hus. Hyresvärden hade beslutat att alla olåsta källarkontor skulle utrymmas. Efter sista inbrottet så hade jag inte brytt mig om att skaffa något nytt lås och mitt källarkontor tömdes på bildäck, tapetrullar, färgburkar, penslar och min fars bibliotek. Jag hann se hur sopbilens gapande käftar svalde den sista bokkartongen och kunde inte ingripa när den en stund senare malde sönder innehållet. I januari 1996 fick jag en son. Vår första sommar på landet låg han mest i sängen och jollrade belåtet och viftade med sina små armar. Jag hade packat upp den sista polska kartongen med min fars varma undertröjor. Med en av dem täckte jag min son när det blev kallt på kvällen och han skulle sova. And the sun is here, Noah. And Jackie's andra barn too, right there. Lasse, Agneta, please. Ett glas vatten, tror jag. Ja, vad fint. Tack så mycket. Ja, kära ni. Jag vet inte vad vi ska göra riktigt nu. För ni som sitter här känner säkert alla Lasse och har läst honom. Och dessutom har han nyss hållit ett förträffligt föredrag om sin verksamhet och sitt samarbete med Jackie. Och väldigt roligt att lyssna på. Och jag kan nästan bara tillägga att jag förstås, liksom alla andra, gratulerar dig till detta välförtjänta pris som du får idag. Jackie Jakubowskis pris. Och sen tänker jag flytta mig till några enkla frågor som möjligen kan ge lite mera hull på de ben som du har gett oss. Jag har ju läst dig rätt mycket. Vi känner ju varandra sedan mycket länge, Lasse och jag. Vi träffades inte alls i några judiska sammanhang utan mera, tror jag, under 68s stormvirvlar. I någon villa i Lund, kommer jag ihåg, du och Kerstin, din dåvarande fru som tyvärr dog sen. Ni hade flyttat till Lund samtidigt som jag flyttade till Göteborg, varifrån ni kom. Och underligt nog så kom vi att nästan ärva varandras bekantskapskretsar. Det vill säga, jag fick höra talas väldigt mycket om Lasse medan jag fick nya vänner i Göteborg. Jag vet inte om du fick höra talas om mig, men det var så vi kände varandra i alla fall när vi så småningom träffades. Jag har med stor uppskattning dels varit din vän, och dels läst dig och dels sett vad du har haft för dig under de många år vi har känt varandra. Och jag kan konstatera att den utveckling som du har genomgått och det som du har gjort, ingenting var ju riktigt självklart från början. Så jag skulle vilja
Jag skulle vilja komma till en fråga som du har ställt på många ställen i dina egna skrifter. Vad hade hänt om inte den judiska diasporan hade inträffat? Första templets förstörelse, andra templets förstörelse. Jag tror att du själv sluter dig till, och jag gör det också. Jag ska strax fråga dig lite mer om detta. Men judendomen är ju väl närmast den äldsta religion som mänskligheten har kvar. Och judarna har på ett egendomligt och märkvärdigt och mirakulöst sätt levt vidare. Medan de flesta andra folk då för 2500 år sedan har försvunnit, uppslukats av sina grannar, helt enkelt glömts bort. Och judarna har levt kvar. Kan du säga någonting om hur du ser på de första diasporna? Vad hände egentligen? Ja, alltså, man kan börja på olika ställen. Alltså själva idén om att man är någon annanstans än där man placerades är ju nästan ett ledmotiv i den hebreiska bibeln. Alltså Abraham föds i Kaldén och så måste han bryta upp och sen kommer han till det förlovade landet och där kan han inte stanna länge, så han måste nå till Egypten och så vidare. Så det händer, det börjar redan från början så att säga. Mm. Och sen känner vi till alla möjliga andra epoker där folk, det är de judiska folket som varit någon annanstans och fått lämna och slavar i Egypten och så vidare, går fram hela vägen. Och det, man kan då, om man ser det lite mer då historiskt, kan säga att under en period, ungefär 1000 år för vår tidräkning, så fanns det ju ett slags fastboende judisk befolkning i den delen som idag är Israel och Palestina. Och det fanns två riken. I söder Judén och i norra Israel, heter Israel. Och de olika stammar bodde, och de 10 försvunna stammarna som man ibland talar om, de blev det i det övre riket. De har assimilerats bort, ingen vet vad de är, de har försvunnit. Alltså assimilerats, sugs in i andra kulturer. Så som, precis som du sa, de flesta folk i världen som har funnits finns inte mer, därför att de, inte för att de har utrotats, utan de har sugs upp och blivit en del av någonting annat och sådär. Och vi kan ju känna till när vi läser moabiter, hetiter och vad vi läser om i Bibeln, så är de inte där. Och i det södra riket levde juda och stam, och de, åtminstone eliten av dem, förflyttades till Babylon under då 570 år sedan, ungefär 570 år före vår tidräkning, och blev en exil där, och sedan dess har det fortsatt. Och då kan man säga att där själva tanken jag har gjort mig några gånger, vad skulle ha hänt om man hade stannat kvar? Om det hade varit så att man inte hade tvingats, om det hade varit en stam bland andra stammar, våra urförfäder så att säga, ja, då hade vi antagligen inte suttit här. Då hade vi antagligen varit helt borta. Då kan man diskutera vad varit som gör att den finns. Du skriver ju också, och inte bara du, utan många skriver ju om den otroliga kreativitet som diasporan åstadkom. Alla diasporan, den judiska diasporan. Ja, för det är ju klart, för att om man då kommer till någon annanstans, så måste man ju fråga sig, vem är jag i förhållande till dem? Och hur ska jag leva med dem? Och hur ska jag inrätta mig så att jag å ena sidan kan få en plats för mig själv, eller för oss, och hur kan jag leva så att jag kan bevara min egen kultur, mina egna traditioner och sedvänjor. Så hela det att relatera sig till makt blir en fråga. En annan fråga är, hur ska jag relatera det till min egen bakgrund, till min identitet? Alltså, så gjorde vi förr och så var ritualerna där, men nu lever vi i nya omständigheter. Kan vi bevara det här? Måste vi hitta på? Så man måste anpassa sig, så det blir en flexibilitet. Redan i det ligger ju en kreativitet. Och man måste också fråga sig, hur ska jag förhålla mig till de här andra människorna som jag inte riktigt är familjär med? Ja, då måste man börja tänka på över liksom etiska regler. Hur ska jag förhålla mig? Hur ska man vara? Hur ska man vara en etiskt anständig människa?
Och det är så, det, ja, och det är sådana saker som så att säga föds av själva predikamentet att vara i diaspora. Att vara i diaspora är ju också många andra saker. Det är ju att på ett sätt inte höra till, men på annat sätt att vara där, där man inte hör till. Och man måste kunna relatera sig till båda de här sakerna. Att både vara så att säga lite utanför och samtidigt kunna fungera i samhället man är i, alltså också vara innanför. Och redan där får du liksom en dualitet, eller ett, ibland talar jag om det som ett slags stereoskopiskt seende. Man får fler djup i det här och man kan röra sig mellan olika världar. Man har flera referensramar och i det, redan i där ligger ett slags frö till kreativitet. Man måste reflektera och man har möjlighet att röra sig. Det är ju inte alldeles självklart att man gör som judarna uppenbarligen har gjort, nämligen ersätta de machiavelliska maktanspråken eller kampen om makten med lärdom, kunskap. Det är inte självklart. Nej, det är inte, men det man kan säga, det hade varit, nej, så det finns ju många diasporor. Vi kan ju ta en diaspora som vi känner till i Sverige som inte längre är en diaspora, kan man säga, den vallonska. Ja. Som har kommit hit och har suttit upp, och det finns inte sagt mycket av liksom vallonsk kultur. Det som skiljer sig från den judiska, det är genom att man har sen början igår var det, som Lise sa, var det Yom Kippur. Och när man är där i synen så står det hela tiden någonting om en bok. Du ska skrivas upp i en bok, det ska föras ner i en bok, det ska antecknas att man hamnar här eller där i det ena eller det andra. Jag vill säga, hela tanken på att man ska föra ner, att man ska minnas, att det finns en berättelse som är viktig, är central. Och därför skulle man kunna säga att genom att man inte hade ett territoriellt hemland, man hade ett imaginärt, kanske ett slags metafysiskt, men kanske en mytologiskt hemland. Så det fanns. Man var inte där, men det fanns ju som en berättelse. Så hade man berättelser om detta, och de skulle föras vidare. Det blev bland annat dels en oral tradition, men sen en ofantlig skriftlig tradition. Alla Talmudberättelser, hela sättet att argumentera, att vrida och vända på saker och ting. Att försöka kommentera den vardag som man levde i. Det behövde man när man kommer nya omständigheter. Alltså det är viktigt. Talmud finns det två av, som du vet. Ja. Alltså en som kallas den Jerusalemi och en Bavli. Den senare utav dem blev kodifierad vid ungefär 600 in i vår tidräkning. Det är ju kommentarer till kommentarer till kommentarer. En dialog som förs över sekler och mellan människor som aldrig mött varandra och sådär. Varför finns den, kan man fråga. Ja, det var ett ständigt behov av att tolka. Ja, nu är vi här och nu är vi i en ny omständighet. Och nu är vi i ett nytt land. Och hur ska man göra? Då säger man, Rabbi Gamliel sa så och så. Och apropå det så säger jag så och så. Och så var man inte heller så oerhört mån om att fatta ett beslut att nu är det så här, utan man sa att den ena rabbin Agneta sa så, orolans för annorlunda tänkande. Ja, det var ju nödvändigt. Man säger att alltså, man skulle inte konkludera. Nej. Utan man skulle säga att jaha, där finns den synpunkten och jag har kanske en annan och så där. Och man kommer inte överens, det heter take-o-mark. Det blir som, ungefär som patt i schack, om du vet. Man kan inte röra sig vidare, man har en ställning och man får låta det vara som det var. Och så kommer någon annan som säger, ja, jag har en annan idé. Alltså man kan säga, men din första fråga var hur de här berättelserna och det skriftliga och det muntliga och detta som sedan blev en slags imperativ i den judiska traditionen. Å ena sidan att minnas. Kom ihåg det. Och den andra sidan att berätta. Ju mer du berättar, desto bättre är det, står det här. Mm. Alltså, de där två sakerna, att minnas och att berätta, blev bärande i den judiska traditionen. Vilket inte är självklart. Men nej, det blev så.
Ja, nej, det är inte alls självklart. Det finns ju kulturer och så där, som också jag, såna som jag har besökt, där man tvärtom vill glömma. Mm. Och så där. Men det har inte varit den judiska vägen. Den judiska vägen att minnas. Igår när man i synagogan mitt på dagen, så finns det en speciell ritual, det giskor. Då ska vi minnas de som har varit borta. Och det kommer tillbaka vid olika helger. Alltså. Och det är inte självklart att en kultur skulle ta den formen. Men det, man kan säga att då blev det, som ju en annan konsekvens av detta, man har inte ett territoriellt land, område, som är där man är hemma riktigt. Utan som så många författare har sagt, jag har citerat Heine bland annat, så har man sin hemvist i kulturen. Ja. Och istället för sin hemvist i ett land, man bor i ett land och man kan vara hemma där på ett sätt också, men man är också, speciellt som i diasporan då, hemma i kulturen, och det kan, med den, och där är kanske någon i någon helt annan del av världen också hemma i samma kultur på det sättet att vi gör samma sak på Yom Kippur, eller vi läser samma slags böcker, reagerar på samma slags förskräckligheter och så där. Men du gör ju en poäng av att vad ska vi säga, utanförskapets kreativitet. Ja. Alltså ha denna dubbla blick som också har räddat judendomen. Att kunna förhålla sig till att vara utanförstående och inboende på samma gång. Alltså den ambivalensen eller bivalensen eller vad du kallar det. Ja, alltså det är viktigt, tycker jag, att säga att det inte är en ambivalens. Nej. Alltså det är väl... Andra gärna får oss att säga att ni vet varken ut eller in, ni hör hit eller dit. Det är ju inte alls en ambivalens, utan det är en polyvalens. Alltså vi kan höra till i flera olika saker i sammanhang. Och man är i ett sammanhang där man hör det. Och det är inte bara det att jag har räddat judarna, det har framförallt berikat världen, skulle jag säga. Det har framförallt varit det att om man lever liksom inne i en enda kulturellt perspektiv, där allting är självklart, så behöver man inte tänka över det. Då är det bara så, och så gör man, om man vet. Det är först när man får en slags idé om att det kan vara på ett annat sätt, och man, som den här nödvändiga reflektionen kommer. Till exempel om moral. Jag har en, han har ju varit här flera gånger, Sigmund Bauman, en vän och lärare till mig som har vi besökt judisk kultur i flera tillfällen. Och vi har arbetat ihop. Och han, det finns ett berömt, nu är jag ju socialpsykolog, ett berömt experiment som många känner till för det i socialpsykologi, där man försöker få vissa människor att göra bestämda saker. Om de inte gör det, får ett straff. Man sänder elektriska stötar på låtsas. Inte folk som gör så här, och så visar det sig att man kan, genom att, om jag står där i vit rock och säger till mina studenter, tryck på den här knappen, och så får Agneta ska lära sig en speciell kombination av ord och bokstäver. Och så kan du inte det, och så får du en stöt och så där. Det där kan man göra, och då visar det sig att jag har gjort det med, då kan man få nästan vem som helst att ta livet av sin kompis. Och det har jag varit med. Men säger, om man då har en gubbe i vit rock som säger, nu ska du göra så här, och jag säger, och så kommer en annan gubbe i vit rock och säger, nej, du behöver inte göra det, jag tycker du kan göra så här, då lyder man inte alls. Då måste man tänka, vilket ska jag följa? Och då väcks den här etiska impulsen, vad är rätt och vad är fel och hur ska jag göra? Så bara det att höra till i två sammanhang eller få, är i sig själv ett kreativt bidrag. Lasse, nu skulle jag vilja gå tillbaka till, för det här har du tänkt över väldigt mycket och skrivit väldigt mycket om, och det har mognat till en faktiskt etik och en morallära, Lasse Denziks moral, som vi många njuter av. Men så här kan det inte ha varit från början. När du föddes, jag vill gå tillbaka till din första tid i Sverige. Alltså dina föräldrar kom hit undan Hitlers annektering av Tjeckoslovakien och på flykt, och du föddes något år efteråt, 1941, i Borås, och din far hade en, vad kallade du det för, en möbelstoppningsfabrik heter det. Ja.
Ja, och din mor sydde där och din far, och din far anställde väldigt många andra flyktingar. Ja, ja. Och det här stället, och du har beskrivit det här i en, tycker jag, lysande essä som är väldigt rolig att läsa. Du och din yngre bror, hur uppfostrades ni? Ni uppfostrades inte direkt judiskt, även om dina föräldrar var judar, men de kunde ju inte allt det här som du nyss har talat om. Nej, alltså det var ju, de var flyktingar och kom utan någonting och sådär. Så småningom så startade då min far sitt företag och sådär. Och vi var, ja, om man skulle använda ett uttryck som jag inte gillar, men jag kan säga det för det, men andra använde, vi var stolta judar. Alltså, ja. Det var uppenbart självklart att vi var judar och det var okej och det var bra. Det fanns ingen religiös praktik. Vi höll inte... Anledningen till att ni faktiskt kom hit och kvoterades in här, det var ju att din far var socialdemokrat. Ja. Visst, det fanns någonting som hette Arbetarrörelsens flyktinghjälp. Och det var kort berättat på det sättet att de var flyktingar och kom från Tjeckoslovakien, hade flytt illegalt till Polen som då ännu inte var i krig, utan neutralt land. Och där var hundratusentals flyktingar i Katowice och i Krakow som kom från Sudet, det som nu kallas Böhmen och Mähren. För när de områdena annekterades och blev tyska så var det ju många... där, inte bara judar, framförallt väldigt många socialdemokrater, fackföreningsfolk, kommunister och andra som var antikommunister som flydde dit. Och det vimlade av folk där, och då England hade ju gjort sina skamliga, ska vi säga, åtaganden i München och hade något dåligt samvete och föreslog andra socialdemokratiska partier att ta några politiska flyktingar som en slags gest. Och då bestämdes det i Sverige i regeringen att det skulle tas 100 personer. Alltså 100. Det blev 50 till slut som man bestämde. Och det finns en regering, jag citerade i en skrift jag har gjort, att det var i 39 i juni någon gång, att ja, vi ska ta flyktingar, helst inte judar och kommunister, står det i ett officiellt protokoll. Står det det? Ja. Engsell hette protokollföraren som var inga judar och kommunister helst. Men det åkte ner en delegation från Arbetarrådets flyktinghjälp. Sekreteraren Axel Strand och Axel Granat som skulle välja ut några och hade förhandlingar med folk. De hade inte särskilt lysande kunskaper i tyska. Så de hade med sig en tolk som heter Siegfried Taub, som var socialdemokrat. Jag hade varit ordförande i tyska socialdemokratiska partiet i Tjeckoslovakien. Och hade kommit till Sverige och åkte med till torg. Och det blev då som det fanns. Det var ju då, för de människor som var där, det var ju Shanghai eller Dominikanska republiken eller vad som helst man skulle någonstans. Så kom det då. Det kom en svensk delegation. Alla rusade dit och skulle försöka få ett papper. Och... det fanns också en, vet jag nu, en slags dold agenda. Det skulle vara arbetsamma, dugliga och så vidare, unga. Alltså. Och det skulle vara socialdemokrater. Och min far och mor, som var gifta då, blev utvalda att vara med i den gruppen. Och fick alltså reda på att de fick ett papper som jag har. Att om ni kommer till Sverige, eller som det var några Norge också, så ska ni bli mottagna av oss. Och hej då. Sen åkte delegationen hem och kriget bröt ut. Men de hade det där pappret med sig, ett litet sånt här A5-papper stämplat utav en engelsk som heter Field, därför att det var, den svenska delegationen var under det engelska beskyddet. Och det pappret ledde så småningom att de fick lov att komma in i Sverige efter att ha på ganska mödosamt sätt tagit sig igenom Polen, Vitryssland som det var då, Ukraina och upp till Riga. Och så föddes du, ja, och din bror. Och på vilket sätt, hur skulle du karakterisera den judiska miljö som företräddes av din familj? Ja, alltså det var så att
Vi visste ju att vi var judar. Jag blev omskuren. Då var det, vilket ju inte var så särskilt vanligt där man bodde i Borås och så, men det på den tiden. Jag blev också, det var för dem var det självklart. De hade judiska vänner som alla var flyktingar förstås. Det var en miljö som jag ser efter att som ju var ett väldigt diskuterande, samtalande miljö. Ja, det minns jag så väl från din... Att det var ju riktiga seminarier i verkstaden där. Ja, alltså det var det ju i fabriken där, så småningom så kom ju många flyktingar från olika... Min far, han som arbetsgivare kunde han ge arbetstillstånd åt folk som behövde det. Och det gjorde ju att det gick inte så bra med filmen, men många människor räddades på det sättet. Han gav arbetstillstånd till folk som var på något sätt känd till det. Och det kom, jag visste mig också vid att han tog emot inte bara judar, utan det kom ju andra också. Det var ju en sorts seminarium. Det var danska flyktingar, det var andra som var där. Och hemma hos oss var det ju ständigt diskuterande om allting. Alltså, och jag kallade det så småningom för en slags sekulär talmudisk skola. Ja. Därför att det var ju inte så att det var just om de citater Mishna som vi diskuterade precis, utan det kunde vara någonting som hade hänt på skolan eller någonting som hände i politiken. Men det var det, och så tycker du det, och varför inte på detta sättet och så där. Det var ett ständigt sånt. Och i den där fabriken så var det ju folk från olika länder, många, och nästan ingen var yrkeskunnig i det här jobbet. De var ju jurister och musiker och så där, hade kommit. Och det var många doktorjur från Karls universitet som gjorde såna här möbler. Ja, men alltså din pappas möbler blev ju rätt berömda. Ja, och då så småningom så stod det då att det är ett svenskt möbellexikon över den här firman. Som, det kunde ha varit de här möblerna. Ja. Så stod det att det utmärkes av en enastående hantverksskicklighet och möbelkunskap. Och jag känner ju de där gubbarna som en hade just var doktor i juridik från Budapest och en annan från Prag. Och en kallade spela trumpet i vinorkester och sådär. Och de fick lära sig, och min pappa som hade fått lära sig som lärling när han kom till Sverige. Ja. Så det var, ja, det är en rätt rolig kommentar till för mig. Var roligt att det är en oerhört färgrik miljö som du skildrar. Så man skulle vilja läsa om i en roman, så du får skriva den där romanen sen. Men märkligt nog så kan man ju också säga att här fullföljs en tradition, en judisk tradition. Ja, det tycker jag. Från diasporans början. Ja, alltså det tycker jag nog att det var, alltså på det sättet att som kulturforskare kan man ju vara intresserad av detta. Att hur förs traditioner och så vidare. Ja. Och det var ju inte så att det var en tradition. Vi firade hemma hos mig egentligen bara två högtider. Det var Pesach och Chanukah. Ja. Båda två är högtider som var. Men ni upprätthöll ju, alltså ni blev omskurna. Ja, vi blev omskurna, vi blev bar mitzva och sådär. Och det var ju klart, och min mamma var med i Vitså och sådär. Ja. Och min pappa hade, om jag ska tro, någonting som kanske har inspirerat judisk kultur i Sverige på något sätt. För det fanns de här gubbarna som kom, det var ju bara gubbar som räknades då förstås, de var ju där lite de i Sverige, de bildade en slags, kallades för tobakskollegiet. Det var Kaiser Wilhelm som hade haft ett tobakskollegium som träffades vissa dagar och rökte tobak och pratade och diskuterade. Vad gjorde damerna? Men de här drack te. De här gubbarna drack te och de träffades. Och då träffades de hemma hos någon en gång i månaden hos en av gubbarna. Och då skulle den personen som var värd, han skulle bjuda på te, som ofta frun gjorde förstås. Och sen skulle någon hålla ett föredrag, den som var värd, om någonting. Och sen så diskuterade gubben detta för att hålla sig levande. Jag satt ofta under bordet och hörde, och det pågick på olika språk. Det här, och det kunde vara judiska ämnen, kunde vara mycket annat än judiska ämnen. Och den där tobakskollegiet som jag då upplevde som de här samtalen, det var inspirerade mig så småningom att bilda judiska akademi
i Köpenhamn. Ja, just det. Där vi var en grupp som var en judisk akademi som möttes för att av varandra, då var det judiska ämnen. På vilket sätt, men du fick ju svenska kamrater också. Ja då. Och hur upplevde du skillnaden, eller upplevde du någon skillnad på din miljö och den miljö du mötte hos dina svenska kamrater? Vad är dina minnen från de första skolåren? Alltså, jag upplevde stora skillnader mellan hur vi hade det och levde och de andra. Men jag upplevde aldrig traumatiskt eller besvärligt. Alltså, jag kunde ibland lite grann skämmas över att vi... Att när de andra barn, pojkarna som gick, de fick dra kaffe på fat så på den tiden. Jag var en gammal man. Och sockerbit i munnen. Och de åt 12 potatisar och falukorv till middag. Så gjorde ju inte vi. Alltså, och då kunde de komma hem till oss på en tisdag och då fick vi wienerschnitzel. Ja. Och det tyckte jag lite skamligt att vi sådär. Så du lite, så att ni hade det lite nej, och att det var annorlunda. Så att vi inte gjorde så. Så det fanns en sån. Men annars tyckte jag, det var inte... De andra hade ju en farmor och mormor och sådär och kusiner. Ja, det där är en annan sak som måste ha skilt dig från dina jämnåriga. Därför att din familj blev ju mördad. Ja. Bland annat din faster som inte kom med till Sverige. Ja, nej, just det. Som ni sökte efter och du har beskrivit mycket gripande hur du träffar hennes... när hon är död i koncentrationsläger träffar du hennes man många, många år efteråt. Du måste ha blivit mycket uppmärksam på det här med familjerelationer och vad de hörde, de släktingar du hade som inte motsvarade någonting som liknade dina svenska kamraters. Ja, alltså jag hade ju, som så många, vi hade inga släktingar i Sverige alls. Och vi hade inga farmor, alltså alla blev mördade. Så jag hade inga, mina kusiner blev mördade och min farmor och mormor, alla de blev mördade. Men det måste ju ha... Men det var jag upplevde det inte som något svårt. Alltså det då. Alltså de andra åkte till sin mormor eller på landet sådär. Ja, vi åkte till Italien. Så att vi... Alltså det var, jag tyckte inte det var så var det för oss. Alltså det tyckte var... inte det var något konstigt med detta? Ja, jag upplevde det inte som traumatiskt. Nej. Och inte heller detta att vi var annorlunda. Det var kristendom på den tiden. Du upplevde ingen antisemitism som i skolan? Jo, det var jag inte. Alltså, jag var inte så uppmärksam på det då. I efterhand har jag förstått att det fanns sådana tendenser bland lärarna. Alltså? Ja. Inte så mycket bland... Och jag minns ett slagsmål jag hade med en pojke för att han retade min lillebror för att han var jude. Uh-huh. Och då slogs jag ordentligt med honom. Men alltså inte med min lillebror. Nu är vi i slutet av 40-talet. Detta var slutet av 40-talet. Ja. Då kom det upp i något. Så. Men annars var det inte så mycket. Nej, inte. Det var inte som jag konfronterade. Lärare kan jag förstå att efterhand. Och särskilt när jag kom i gymnasiet så var det, fanns det direkt antisemitiska lärare. Men det var sådana där anmärkningar, man skulle säga jultidningar. Och då skulle jag ha hur många, det kan väl sådana som du, ni är väl bra på att sälja. Och sånt skulle man höra från en lärare till exempel. Jag förstod inte riktigt vad jag menade. Då hade jag, sådana saker kunde man få höra. Men sen var du ju klyftig och du har ju ett mycket rationellt drag i din personlighet. Ja, jag menar du, och som du omsatt i, inte bara att du blev socialdemokrat, republikan, socialist. Och detta måste ha utmärkt dig, alltså du tog väldigt, ska vi säga, ideologisk ställning. Vilket måste ha präglat dina första studentår. Ja, alltså jag blev ju väldigt tidigt fångad av politik. Det var ett väldigt dramatiskt brott, tror jag. Jag vet inte när det... Jag var i Ungern 1956 med mina föräldrar. Det berodde på att det var järnridån och vi hade släktingar i Tjeckoslovakien. Vi fick inte åka dit eftersom vi hade kommit till Tjeckoslovakien. Det var omöjligt. Men de kunde få åka till broderlandet Ungern. Och då kunde vi åka på den rätt originella semesterresan till Ungern. Och där träffades vi 1956. Och det var ju en ödesdiger sommar. Och jag minns att det var när jag kom hem därifrån. Jag hade dels...
så småningom fick med mig en ungersk pojke som hade träffat här, som kom och bo hos i vår familj en tid. Och det blev Ungernkrisen 56 blev väldigt formativ för mig. Jag kunde lite, tyckte jag i alla fall, lite ungerska. Så och vad dina föräldrars språk? Ungerska, framförallt mellan sig. De hade olika språk, men ibland visste de inte vilket som var deras modersmål. Men det var, alltså de hade gått i de var ju födda i Habsburgska monarkin. Så de hade gått i ungersk skola i Slovakien. Sen hade de gått i, gick med mamma så småningom i tysk läroverk och min pappa i slovakiskt. Men vad var ditt språk hemma? Svenska. Dina föräldrar talade omedelbart svenska? De talade en otroligt bruten svenska. Genast? Genast. Alltså det, var, alltså det är också någonting som jag har sett efteråt. Jag har sett, de startade ju ett företag då 1943-44. De hade en skrivmaskin och de skrev ju, min mamma lärde sig att skriva på skrivmaskin. Affärsbrev, alltså det var ju en, det skulle ju fått underkänt i allting idag. Men de drev det där, va? Och, de, och det var en slags, ja, de, det var, ska man säga, chutzpe som man säger på jiddisch. De bara gav sig på det. Och de gick, minns jag att de frågade hur kunde svenska, de gick på och såg på bio. Var deras sätt att lära sig. Och så hörde de svenska talas där och så och såg de bilderna och så kunde de på något sätt få det att... För, men det var ju... Så det var ditt enda språk, svenska? Hemma, ja. Barndomen. Ja. Utom när gubbarna kom. Och ibland så och de satt i den här tobakskollegiet och pratade om huvudsakligen tyska. Därför att det var det som den judiska gruppen de kunde. Det var ju lingua franca. De kom ju från olika delar och, i Centraleuropa. Det var ungrare och det var tjecker och det var slovaker och det var tyskar och österrikare och polacker någon gång. Och det var tyska man talade. Men sen fanns det ju umgänge på ungerska med ungrare och sådär. Och ibland umgänge på slovakiska och tjeck. Så det var många språk som cirkulerade i men svenska talade jag med mina föräldrar. Ja. Fast jag har undrat lite grann hur det gick till när de inte kunde svenska. Ja. För att var det en medveten sak från deras sida? Ja, deras, ja det tror jag absolut. Alltså jag tror det var så, men det kan ju för sent. Jag tror det var så att man hade kommit till Sverige på det här sättet. Och nu var han här. Och det var också en ganska judisk sätt att förhålla sig. Alltså att på jiddisch säger man ibland ordet doikajt, alltså här och nu. Det, alltså man har en till, det är ju liksom förut till diasporans två sidor. Ja. Å ena sidan så är man, hör man till den judiska nationen, alltså det etniska, kulturella. Som man, och de kan leva var som helst. Mm. Den är man är medlem i den. Och det, sen är man här och nu, i Sverige till exempel. Och då ska man leva här och nu och man ska anpassa sig och göra en insats i samhället här och nu. Det gjorde ju mina föräldrar verkligen. Och samtidigt vara i den andra världen också som är en mer non-territoriell, kulturell nation. Och den dubbelheten, ja, så att det var en del av tillvaron på det sättet. Jag har tänkt slänga in några frågor till, men jag måste fråga Lissi, för jag har blivit helt vild på tiden. Ska vi avsluta nu? Vad sa du? Säg hur mycket tid vi har. 5 minuter. Oj, oj. Och då får vi hoppa över. Får vi ta väldiga skutt i mina frågor, hörde du. Jag skulle vilja... Det här kunde vi fortsätta prata om jättelänge, för det är hemskt spännande, men... Jag skulle vilja ta upp den forskning som du har gjort om judarna i Sverige. Ja. Alltså du tillsammans med Kalman Rossi, som jag också kände på den tiden. Ni satte igång att undersöka attityder hos de svenska judarna. Mm. Och även delvis de europeiska judarna. Men vad var det som drev er i detta? Var det en känsla av att judendomen höll på att försvinna? Att pågick en assimilering som hotade den judiska kulturen, eller vad var det som drev det? Ja, där var det nog bara nyfikenhet, alltså det vill säga det som du la i din fråga, det här att det fanns en risk att det judiska skulle tunnas ut och försvinna, har ju drivit mig i det som jag berättade om i mitt tacktal här då. Ja. Och där har någonting som ibland kallas för den 614 mitzvan
Alltså, för de som inte vet, det finns ett sätt att räkna de olika bud som står i den hebreiska bibeln. Det är 613 stycken, ja, sägs det. Att det som en 365 sådana saker man inte får göra, och resten sådana saker som man bör göra eller ska göra. Det är 613 mitzvot. Det 614:e är ett mitzvot som en post-Shoah-filosof som Emil Fackenheim har sagt. Det är att det är efter Shoah, efter förintelsen, så är det, kan man säga, det förbjudet, eller det borde vara förbjudet för judar att ge Hitler en postum seger genom att ge upp sin judendom. Det är ett moraliskt imperativ. Att det har spelat stor roll för mig. Mm. Att det här är det 614 mitt svårt. Och då blev det viktigt att försöka säga, hur ska man göra det i en värld där de flesta inte dras till religion på det sättet som man gjorde förr, där det inte finns ett tryck på det utifrån längre, att man ska förhålla sig, där den, ska vi säga, plattform där det judiska livet har utspelat sig. Först var det naturligtvis templet, men sedan var det familjen i bord, där familjen också håller på att upplösas och blir en annan slags enhet. Så hur ska man i en sån situation, i ett land som jag sa, som är så sekulärt och så rationellt inrättat och så individuellt, hur ska man då kunna ha en levande? Och det är det, och det är det som är, och det drev oss att, och då vill vi undersöka, hur är det egentligen? Ja. Och hur lever man egentligen? Och hur tänker man egentligen, ja, i den judiska gruppen? Och därför gjorde vi de undersökningarna. Ja. Men det är mycket intressant. Och nu ska jag runda av. För att vi skulle kunna prata hur länge som helst. Ja. Och du skulle kunna berätta hur mycket som helst. Men vi kan inte göra det. Utan vad jag har lust att säga, det är att jag tycker att vad jag har lärt mig av dig och av vänskapen med dig, det är väldigt många saker som har varit inte huvudsakligen judiskt, men mänskligt fruktsamt. Jag menar, alla de här, hur man lever i diasporan, ja, är ju också giltigt för andra som kan känna sig lite utanförstående. Eller det finns väldigt många lärdomar. Jag förstår ju också varför du har blivit professor i socialpsykologi. Ja. För att det här, du kombinerar ju en historisk vetenskaplig forskning med en psykologisk blick för hur människor handlar och vill och gör. Och sen så har vi inte hunnit prata om när du egentligen övergår till att mera medvetet bli jude under dina år i Danmark. Mm. Och startar en rad akademier då av olika slag och tidskrifter. Och där det blir mera ett program, vilket ju inte var i din barndom och ungdom. Utan det är som om du från din emigrant eller exil föds i exilen och så börjar någonting mogna till en insikt hos dig som har bland annat gjort dig förtjänt av detta pris idag, därför att det har du förvaltat väldigt väl och kunnat sprida till många av oss, tycker jag, därför att hemskt många av de saker som du har skrivit om önskar man ju att väldigt många skulle ta del av, inte bara judar utan lika mycket andra eller utanförstående. Ja. Jag ville bara, ni får fortsätta att fråga Lasse sen om ni vill, men han har ju hur mycket som helst att berätta, så att tacka dig. Tack för det. Thank you. We're going to continue the discussion downstairs at the reception, but we are having, of course, another piece of music, and it's Moses Pergament, the second movement of the violin sonata, Cecilia Siliakus and Thomas Rydberg. Please.